Hej allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas allt är super bra med er. Det är dags för en ny video. Och ni undrar säkert vart jag befinner mig. Jag är i Nacka Forum utanför Hennes & Mauritz. Och jag har en jätterolig video, det i alla fall tycker jag själv. Så att vi ska ta och springa in här på H&M, faktiskt på barnavdelningen. Och jag ska försöka hitta 3 stycken outfits för under 1000 kronor. Och jag får välja vad jag vill, men det måste vara liksom underdel och överdel, kanske en klänning. För jag tror att jag faktiskt kan ha storlek 164 eller 170. Så att jag hoppas på lite tur på att hitta 3 riktigt snygga outfits, köpa med mig dem hem. Så byter vi om i studion, jag visar er vilka outfits jag har köpt och vad de kostar. Och så tänker jag att så här, ni får rösta på vilken outfit ni tycker är bäst. Och sen har ni chansen att tävla liksom om alla kläder som en julklapp. Så att nu springer vi och handlar och sen så ses vi lite senare hemma i studion. Okej, jag har precis handlat klart. Det blev en stor kasse med kläder. Jag hittade faktiskt 3 stycken olika outfits. Sen kan man ju byta emellan så det blir egentligen fler. Men jag är så sjukt nöjd. Alltså jag är så taggad för att få visa er. Så att vi ska åka tillbaka hem till studion. Jag ska byta om och sen kommer ni få se vad jag har handlat. Och det som är i påsen har ni chansen att vinna såklart. Så att, och för att med att tävla behöver du tumma upp videon, droppa en kommentar varför just du skulle vinna, så kommer jag dra en lycklig vinnare en vecka efter att jag har laddat upp den här videon. Tillbaka i studion och jag har varit och shoppat som ni såg lite tidigare. Så att nu är det dags att testa allting som jag har varit och köpt på H&M's barnavdelning. Och jag skulle hitta 3 outfits för under 1000 kronor. Och när jag räknat ihop allting, okej, det blev 1005 kronor. Och som sagt har ni chansen att tävla om alla de här kläderna. Och för att vara med och tävla så behöver du tumma upp den här videon. Droppa en härlig kommentar i kommentarsfältet varför just du skulle vilja vinna. Så kommer jag dra en lycklig vinnare en vecka efter att jag har laddat upp den här videon. Jag har även hunnit med att sminka mig lite grann och fixat mitt hår. Man måste ju vara lite extra fin när vi ska liksom prova de här kläderna som ligger här. Så jag tänkte att ni får lägga en skala 1 till 10, vilken av de här kitten som ni tycker är snyggast. Så jag tänker att vi sätter igång på en gång med dagens första kit från H&M's barnavdelning. Det första plagget som jag hittade är den här svarta korta jeanskjolen. Och ser du så här knappar på framsidan. Det är inga fickor på baksidan, men den är svart, hur snygg som helst. Så att den här ska vi sätta på oss. Och till den här kjolen så hittade jag den här jättesnygga lite kortare hoodien. Och med så här rosa, vitt och grått. Och det står "The future is yours". Alltså den här var så himla mysig. Och den här kostade 179 kronor. Och det kostade även den här kjolen som jag hittade. Och jag tror faktiskt den fanns i blått också. Men jag valde svart. Så att de här 2 ska vi ta och kasta på oss nu. Så ska vi se vad ni tycker. Så här har vi det första kittet från Hennes & Mauritz barnavdelning. Alltså hur snyggt är inte den här? Alltså jag älskar den här kjolen. Jättemjuk. Sitter som en smäck. Jättesnyggt med de här knapparna som detaljer här på framsidan. Och sen den här mysiga, korta liksom hoodien. Jag gillade liksom att den var så här splittad med lite olika färger. Och så är det liksom så här så man kan dra åt den här ner till om man vill ha den lite högre upp. Så här har vi liksom första outfiten. Så får ni jättegärna droppa en kommentar vad ni tycker att den här får för poäng. Sen har vi alltså kjolen 179 kronor och den här toppen 179 kronor. Det är väl helt fantastiskt att man kunde hitta sånt här snyggt kit på barnavdelningen. Så vi går direkt över på nästa kit. Här har vi alltså en blus som är så här ljusrosa med så här champagnefärgade glittriga så här prickar över hela blusen. Och så har den liksom små så här volanger på armarna och här nere och sen här bak så är det liksom så man kan knyta den. Alltså den här blusen är så söt. Och jag tänkte att vi kan testa den här till kjolen på en gång. Och den här kostade bara 149 kronor. Alltså det är ju värsta kapet. Hur fin som helst. Nu har jag fått på mig blusen. Alltså ser ni vad gullig. Den här är så här perfekt när man ska gå iväg på fest eller kanske typ på nyår eller jul. Alltså älskar de här så här glittriga detaljerna och de här små volangerna ute vid armarna. Och sen just det här att man kan så här knyta den i ryggen. Och den här passar ju perfekt till den här jeanskjolen. Så det är liksom ytterligare ett kit som man kan ha. Antingen den här blusen eller den här jättemysiga liksom
hoodien. Och den här är också så här jättemysig till ett par typ tights eller ett par mjukisbyxor. Så här har vi den här. 149 kronor, alltså helt fantastiskt. Det kanske är så att man borde hänga mer på H&M's barnavdelning för att hitta så här supercoola, snygga, söta outfits. För typ jätte billigt, alltså wow. Och till den här blusen nu så tänkte jag att jag faktiskt hittat ett par jeans som vi ska testa till. Så att vi byter här. Så här har vi alltså jeansen som jag lyckades hitta. Alltså det fanns hur mycket jeans som helst. Men det som jag gillade med de här jättemycket, det är att det är små glittriga stenar över hela jeansen. Alltså det är så fina detaljer. Och tvätten på de här jeansen var ju super schyssta. Lite så här kortare i modellen. Fickor här bak. Alltså wow. Och de här kostade bara 249 kronor för ett par jeans. Alltså det är helt otroligt. Jättesköna. Det är liksom lite så här stretchy. Så man kan verkligen så här röra sig ordentligt. Och funkar ju jättebra till den här super söta blusen. Och även här, det vi skulle kunna göra är att jag switchar överdel till den här lilla hoodien. Så kan man liksom ha lite mer så här softare outfit. Den här är liksom lite mer så här fest och party. Ja, den här var verkligen jättefina. Så de här jeansen gillar jag jättemycket. Jag kanske till och med måste gå tillbaka och köpa mig ett par egna såna här. Nu har jag liksom slängt på min här mysiga korta hoodien igen till jeansen. Ytterligare en outfit. Så vi har liksom, från att vi har bara köpt så här 5 plagg, så har vi liksom hittat flera olika stilar. Man kan ha kjolen till den här. Vi kan ha kjolen och blusen, jeansen och blusen. Och sen kan vi ha den här supersköna softa hoodien till jeansen. Alltså hur coolt. Just att det är lite ljusare tvätt, små så här glittriga stenar. Och sen den här jättesöta så här rosa, vita och grå tröjan. Alltså hur nice. Så glöm inte att droppa en kommentar om vilken outfit ni gillar bäst. Och hur många poäng varje outfit får. Så att vi kan hitta liksom en favorit bland allt jag har köpt idag. Nu är det faktiskt en grej kvar. Och det är en klänning. Alltså den är så söt. Jag måste bara visa er. Det är nästan så att jag kanske måste ha en sån här själv. Kanske till nyår eller när man fyller år. För att den är så vacker. Så att vi byter om till den. Här har vi den här klänningen. Alltså ser ni alla fina så här glittriga paljetter i olika färger och olika storlekar. Så att nu tar vi och slänger på oss den här. Dagens sista plagg. Jag tror det här måste vara den finaste av dem som jag hittade. Alltså ser ni det här? Det är liksom så här till. Så det är liksom flera lager. Och sen är det liksom alla de här fina paletterna. Det är till och med små stjärnor här. Och sen har vi det här liksom sidenbandet runt. Så man kan knyta en liten rosett. Alltså jag älskar den här klänningen. Den är så söt. Man känner sig lite som en prinsessa. Så här har vi alltså dagens sista. Droppa en kommentar. Hur många poäng får inte den här jättesöta klänningen? Nu har vi testat igenom allting som jag hittade på H&M's barnavdelning. Och jag tycker faktiskt att jag lyckades. Jag hittade alltså jag hittade 5 plagg. Ja, 1005 kronor blev det ju nu. Men säg så här 1000 kronor. Och vi kunde göra helt olika stilar. Vi kunde blanda lite tuffare jeans med lite mer avslappnad tröja. Vi kunde ha en tuff svart jeanskjol med den här mysiga hoodien. Men vi hade också den här jättesöta blusen som är lite mera fest. Så man kan ha till jeansen eller till kjolen. Och för att avsluta med den här otroligt söta klänningen. Så att jag är verkligen, det var så himla roligt att bara så här springa in där och se att man kunde hitta massor med så här söta, coola, snygga, fräcka kläder på barnavdelningen. Och jag har alltså storlek 164-170 i det som jag har köpt idag. Och jättebra priser allt. Så det dyraste var ju faktiskt 249 kronor. Och det var den här klänningen och de här jeansen som jag hittade. Och de gillade jag verkligen jättemycket. Så om jag skulle välja en favorit så tror jag faktiskt att, okej, bortsett från klänningen, så gillade jag faktiskt de här jeansen jättemycket. För ni ser att det är som små stenar över hela byxorna. Som var riktigt snyggt. Och de är alltså på framsidan. Och sen gillade jag faktiskt den här blusen jättemycket. Just för att den är rosa och har lite glitter på sig. Så det var nog min favorit. Vi är klara för idag. Jag hoppas att du gillade dagens video. Glöm inte bort att du kan tävla om alla de här fina kläderna. Och även klänningen som jag har på mig. Tusen tack för att ni kollar på mig. Kärlek till er alla. Puss och kram. Ha det så himla bra. Hejdå!